Ja, jag sa det, men jag fattar inte hur det funkar. Ska du filma länge, tycker du? Ska jag ta upp det? Jag ska filma hela. Skär in! Klämmer man fast den. Ja, Isak! Smidigt. Jag hade ingen batteri. Vem ska filma för storkuppen då? Vad gör du? Nej! Noah, du har tid att ta emot den! Noah Chasse! Glömde. Du kan gå fram jättelångt. Kallt här. Vi går hem! Ja! Come on.
Per, du står i vägen. Den där ska vi se på reprisen. Men någon måste ju lägga ut någon. Ja, jag vet. Det går backlinjen. Så typiskt, visst är jag nu liksom. Det är Lasse som pratar. Efter hörnan är det dags. Jag kom. Det är oss. Det är oss. Det är oss.
Slängde sig i stolpen? Det är ju så med MFF. Lite luft i den klubben just nu. För det var reklam som var från Jämtland i alla fall. Han tränar på det där. Ja då. Ser bra ut här. Det där ligger ute på YouTube just nu. Så.
vänta nu, du är visst back. Ska jag bli back? Ja, du var ju det. Det går! Fri, fri, fri! Ja, det går! Vilken blir mitt back nu? Inte jag. Ja, men det är någon av er som är mitt back. Bra att du berättar det för honom. Ja, visst är det? Ja. Han kommenterar så här. Nu är det någon som går på dig där. Hur mycket filmar du idag? Filmar du lite av varje? Nej, bara det sista. Thank you.
Det var det sista sekunderna, va? Ja, var det skönt det där? Fick jag godkänt? Ja. Jag skulle ha stått i det där tornet istället. Där. Du upptäcker det nu för. Ja. Tror det är 27 grader varmt i tiden. Finns det ingen försäkring? Försäkring? Det är ingen försäkring. Det kryssar. Du också. Ja, du också. Kasses brorsa Kajan där.